I Sverige er myndighetene bekymret etter at ungdom den siste måneden har begått vold og hærverk i flere byer. Politiet mener årsaken er at innvandrerungdom ikke kommer inn i det svenske samfunnet. Ungdommene selv sier politiets trakassering er årsaken. Å være brandmann er farlig. Denne høsten i Göteborg har vært ekstra farlig. Brandmennene har fått en ny fiende. Nå er vi ute på den den vägen där de släppte stenen på oss. Klockan är 15 i bydelen Hisingen i Göteborg, en invandrarbydel. Ska släppa det. Ska släppa det. Våld, härverk och bilbränder har präglat området i höst. Invandrarungdom står bak, polisen har skylden, säger de. När man känner sig trakasserad så trakasserar man tillbaka. Speciellt när polisen kommer hit och röjer och spelar alla så får de tillbaka det de förtjänar. De ska inte komma hit och försöka bestämma. Här är det vi som bestämmer, de bestämmer på sitt egna. Så politiet har inte något här att göra? Nej, det har de inte. Advarslene till politiet är inte till att ta fel av. När vi kom här så släppte chauffören gasen för vi var lite förvarnade. Han var på utryckning till en påsatt brand då det skedde. När vi passerar under den här bron så släpper man ett antal stenar i olika storlekar. Varav antagligen den största träffade rakt mitt i vindrutan på fram i bilen. Han och de två andra i bilen fick bara mindre skador. Det kunde gått mycket värre. Här har du lite stenar som man har släppt här ifrån för många år. Den här väger ungefär 1 kilo. Och den de släppte i brandbilen vägde 5,7 kilo. Så den var så här stor. Och bli angreppet på väg för att slukka brand har rystet brandväsendet i Göteborg. Nu kör de omvägar för att undgå fara. Åtgärderna för oss det är ju då att vi får tänka oss för när vi åker på larm. Vi kan få ändra utryckningsväg, vilken väg vi kör fram till en insats. Beroende på hur det ser ut, vilket område vi är i och så vidare. Men det kan betyda att det tar längre tid att slukka branden? Det kan det göra, ja. Intervju blir avbrutt. Kör på mig! Ungdomar kastar småsten från brua. Unge sinte menn har satt fyr på det svenske folkhemmet denne høsten. I Uppsala, Malmö og Göteborg. De fleste har innvandrerbakgrunn. Politiet i Göteborg har ingen enkel forklaring på årsaken, anten at ungdommene føler seg utestengt fra det svenske samfunnet. Nej, det är ju det jag säger, att det här finns någon allmän frustration av att man är utanför och inte kommer in. Jag kan ta fram, jag har 2960 närheten som kan gå fram och kolla det. Tillbaka i Hisingen, klockan är 19, det är snart mörkt. Stämningen är spänt, politiet är förberedd på att något är i färd med att ske. Utestängning brukas som förklaring på att ungdomarna bränner och skjuter. Men är det det svenska samhället som stänger dem ute? Eller är det ungdomarnas föräldrar som har skylden? De föräldrarna som kommer hit, faktiskt många av dem, ser inte alla, men många av dem bär med sig hat till vissa, kanske vissa grupper, kanske vissa religioner, eller det bär med sig massa olika problem. Och det överför de till ungarna, menar du? Vad sa du? Och det för de över till ungarna? Det för över till ungarna. Och vissa unga blir påverkade på det sättet att de håller med familjen. De som har råd flyttar härifrån. Beboarna i området är rädda. Få tör att snacka med NRK. Ja, man känner sig inte direkt säker på kvällarna och lite osäkert känns det på dagtid också. Man vill ju ringa, man vill ju att poliserna ska få stopp på det, men jag antar att de också börjar känna sig lite rädda och så. För att det känns väldigt hotfullt hela stämningen. Man går inte ut i onödan på kvällarna. Man försöker göra det man ska på dagarna medan det är ljust. Och försöker helst inte gå själv om man är ute.
Klokken 20 på kvelden. To ungdommer truer med å knuse NRKs kamera hvis vi fortsetter å filme. På politistasjonen i Hisingen er det nå travel. For få minutter siden ble politiet lurt i en felle av ungdommene. Nå hadde man to biler som ble innstengte innenfor en trafikkbom i et område på en kjent adresse som, der vi har hatt mye problem i Bakke. Og der det var ungdommer da, som skjøt mot bilene der med paintballgevær, så å si. I dag har vi klart oss ifrån de brända bilarna hittills. Det är ju nästan som man förväntar sig några framåt nattimmarna här när det mörknar nu då. Men idag har det inte varit några än så länge. Men så kommer meldingen. Nok en påsatt brand på Hisingen i Göteborg. För 20 minuter sedan kom det ungdomar i en bil. De kastet en molotovcocktail in i den bilen här och stack av. Dette begynner å bli en vanlig foreteelse i Göteborgs forsteder, biler som brenner. Heller ikke kveld fikk politiet tak i de som stod bak. Over 100 biler har brent i Göteborg den siste måneden. Brandmenn er til for å redde liv. Han har fått seg en støkk i livet når noen prøver å skade livredderne. Ja, det er klart at man har funderet på det man holder på med. Man blir utsatt for sånt her. Og det gjør vi nå allihop, vi som satt i bilen. Vi har pratet mye om det, og ibland undrer man om det er verdt det.